Jag tänkte mycket på vad jag skulle säga först. Och jag bestämde mig för att jag vill säga att samverkan och samarbete kan fungera. För det har vi sett, alla vi som har jobbat i Digidel-kampanjen. Men vi har också sett att det är vissa saker som krävs för att det ska fungera och flyta på. Man behöver ha ett gemensamt fokus. Man behöver ha en kunskap som man bestämmer sig för att använda. Och den bygger man tillsammans ur olika erfarenheter, ur olika roller och uppdrag. Och man behöver ha en sammanhållande faktor. Därför att rätt som det så trillar man tillbaks in i sitt eget och mäktar inte alltid att nätverka och samverka och så. Man behöver ha en sammanhållande faktor. Ett arbete kan dras igång av eldsjälar. Så är det. Men om samma arbete gång på gång dras igång av eldsjälar så är det något fel på det. Det är något fel på grundstrukturen. Det är förmodligen inte eldsjälarnas fel, utan det fattas någonting. Det fattas kanske en analys av vad det är som behöver göras. Det fattas kanske en hållbar struktur för hur arbetet ska räcka längre än just här och nu. Det kan man strukturera genom uppdrag och genom överenskommelser. Om man arbetar så i en kommun med frågor om digital delaktighet, hur kan det se ut då? Det är en fråga som vi vill pröva i ett projekt som jag har förmånen att få arbeta med nu, som heter E-serviceverkstad. Det är ett arbetsnamn, om det är någon som tycker det låter konstigt. Nu har vi använt det så mycket så det lär ju bli det enda namnet, men det får vi se då. De offentliga tjänsterna i e-samhället och i det analoga samhället är ju ännu så länge i ofas, skulle man kunna säga. Och det illustrerar vi med vårt gamla FIA-spel så här. Alltså, här står de som bor i kommunen i början och tittar sig omkring eller i mitten. Bibliotek och medborgarkontor och servicekontor och kontaktcenter och servicecenter och kommunens webb. Var ska man börja någonstans när man behöver hjälp? Ofasen består i att man kan ha ett ställe där man är ganska säker på att man kan få hjälp med att hantera själva det digitala, det tekniska. Det kan vara biblioteket. Man har ett annat ställe dit man behöver gå för att få hjälp med innehållet. Om jag nu vill söka bygglov på nätet så kanske bibliotekspersonalen inte kan svara mig på hur jag gör. De kan kanske hjälpa mig till tjänsten, men innehållet i tjänsten kan de inte hjälpa mig med. De har inte den expertkompetensen. Så människor springer emellan. Och det här är någonting som jag inte bara gissar, utan det här är någonting som vi ser idag. Folk skickas mellan bibblan och medborgarkontoret eller om det var servicecenter de skulle gå till. Så e-samhället slår på något sätt lite bakut. Va? Vi är tillbaka i det här att ränna mellan olika ställen. Så projekt e-serviceverkstad bygger på en tanke om att människor över tid kommer att behöva lite hjälp med att hantera ny teknik som man inte använt förut, med att prata med expertkompetenser som ligger bakom de e-tjänster man vill använda. Vi tror också att det behövs mötesplatser mellan de som man utvecklar e-tjänster, offentliga e-tjänster och de som använder dem. Så vad händer om vi vänder på perspektivet? Istället för att vi ser oss ute i de här ringarna som medborgarkontor och bibblor och sådär. Vad händer om vi istället skapar vårt gemensamma fokus och säger den enskilda personen som bor i vår kommun? Hur ser vår service ut gentemot den personen vad gäller offentliga e-tjänster? Användaren blir det gemensamma fokus som jag är övertygad om att man måste ha för att kunna bygga ett hållbart samarbete. Projektet, som är ett litet projekt, ett år, jag ska beskriva vad vi ska göra, men det är två kommuner, det är Kalmar kommun och det är Mjölby kommun. Deras kommunförbund, regionförbundet Kalmar län, regionförbundet Östsam, stöttar och driver, äger projektet som också har ett rejält stöd från internetfonden. Vi säger så här, om man har användarens fokus, vad är det användaren behöver?
Ja, att få lära sig om hur tekniken funkar, hur man startar sin dator och hur man laddar ner en app och så. Den servicen håller vi ju redan på. Den finns ju. Biblioteken, studieförbunden, den finns lokalt. Men använda betyder för oss, som står i rutan här, det betyder för oss att kunna använda e-tjänsterna kommunikativt. Att också diskutera med kompetenserna som ligger bakom e-tjänsterna. Vad är det jag vill åt? Vad tycker du? Det här funkar inte. Att lära mig att vara digitalt delaktig. Att kunna vara det aktivt. Sen tror vi också att man behöver någonstans man får testa ny teknik utan att behöva köpa den själv. Vad är en 3D-skrivare? Finns det några andra mystiska mojänger som man kan få pröva någonstans? Och om ni tänker efter, finns det idag något ställe dit ni kan gå och testa utan att behöva köpa? Eller utan att någon är på er och frågar om ni ska köpa? Så använda den gemensamma fokuset, den gemensamma kunskapen, att människors behov av hjälp och stöd minskar inte. Det är inte en kampanj längre. Utan det är ett tydligt stöd hemma i den egna kommunen. Det är inga flådiga hus som kommer att byggas upp utan ett samarbete som fungerar nu på sikt tills vi ser att det behövs någonting annat. Vitsen med att det är två kommuner, Kalmar och Mjölby, det är också att det är två olika kommuner, olika storlekar. Och det som är hemskt viktigt är det här är att betraktas som en förstudie. Det är processerna i arbetet som är projektets resultat. Frågor som, när vi ville börja, hur gjorde vi? Vad gick bra? Det var smart om den funktionen var med redan från början. Den som har ansvar för kommunens webb till exempel. Väldigt smart om den är med. Finns det en IT-strateg? Det är bra om den är med. Finns det ingen? Vad gör vi då? Så den sortens processer arbetar vi i nu. I båda kommunerna så ska det finnas lokal arbetsgrupp som diskuterar precis det här. Hur ska vi göra i vår kommun? Hur kan vi samarbeta? Hur kan det gemensamma fokuset se ut? Och det här är inte lätt. Det är verkligen inte lätt när vi har byggt våra organisationer på ett annat sätt utifrån vars och ens eget uppdrag. Ja, det finns lite grann grundinformation på den här adressen som står här. Och projektet började i september. Det ett år kommer att sluta sista augusti. Och Christer Bergqvist sitter här någonstans, är projektägare. Birgitta sitter bredvid honom, är en av bibliotekscheferna som är med och jobbar i projektet. Och detta ska bli så spännande. Tack så mycket, Ann. En applåd för Ann. Det låter ganska självklart, men det är inte det. Användaren i centrum. Ja, visst låter det självklart. Ja, varför är det så svårt och hur ska ni göra för att ni ska klara av det? Det är svårt. Mm. Det är svårt. Det låter självklart och känns ju helt självklart. Det känns inte som något nytt, va? Eller hur? Så här har vi ju tänkt förut. Grejen nu är att det inte ska vara en aktör. Inte biblioteket enbart. Inte medborgarkontoret enbart. Utan man diskuterar tillsammans. Och det svåra med det är ju det vi har lärt oss i Digidel-kampanjen också. Att om det inte finns då någon som liksom hjälper till att hålla det gemensamma fokus så trillar man tillbaks in i sin egen folla. Mm. Så att just för att det är logiskt och känns självklart så tror vi absolut att det här är ett bra projekt. Det här är ett bra sätt att testa. Det finns andra kommuner som också arbetar så här. Så det är inte så att vi tror att vi är ensamma. Vi hoppas få kontakt med flera. Det var ju en undersökning från Östergötland, en Digidel-undersökning som visade att 70% av internetrelaterade ärenden var egentligen medborgarärende på ett bibliotek. Mm. Blev du förvånad när du fick höra? Nej, jag blev ju inte det. Eftersom jag har biblioteksbakgrund så vet jag att det är så. Vad jag däremot blev förvånad över är att medborgarkontoren säger att det gäller dem också. 70% av deras frågor rör andra verksamheter än kommunens egen. Det är intressant. Då har man genast en gemensam kunskap, eller hur? Att använda. Tack, Ann. Tack.